Hej, välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Som sist så kör jag Fortnite, men jag kör Playground. Och nu ska jag bara göra några tester med Lootlicken och ja, ni förstår. Det är tester. Ja, men jag landade här och försökte göra en sak, men det var totalt fail. Så vi skippar det för den här gången. Jag kanske kan göra det på någon annan video. Att vi bygger en sån här bana. Eller jag och en kompis bygger en sån här bana. Racermotor. Kan jag svänga runt alla de här träden? Nej, jag krockar in i det. Jag gör en test. Snart. Jag ska nämligen kolla om en golfbil åker upp utan en person i. Det är mitt testet. Wow. Hoppa ut. Ja, det gör det fan det. Ja, så där ser det ut. Wow! Och där gick det sönder. Eller flyger man där uppe? Jag kan inte gå för nära. Vi droppar trät och ser. Nej, så. Vad fan. Flyger det här? Framåt. Jag kollar. Det verkar inte flyga. Så. Nu tar jag den här. O double barrel. Oj. Vad händer om man kastar en granat på kuben? What? Vad händer om man själv flyger på kuben? Wow! Vad händer om man skjuter på kuben? Oh! What the fuck? Ja. Gör inte det här. Försvinner ni i kuben eller vad fan händer? Ah! Oj. Big fail. Oh. Fan också. Så där. Och så där. Och så där. Och. Yeah. Då är det bara. Wow. Kommer jag ner på kuben? Jag ska testa. Flying down from the high sky. And flyga på den här lilla kuben och se om den skjuter en blixt på mig. Och den och ner. Bam. Jag
jag står här och så tills jag slänger ner sten. Så det ramlar bara ner. Bam. Så. Wow! Jag måste bara hitta lite mer testmaterial. Det var ju helt sjukt. Man flög ju så högt. Open. Öppna airdrop. Eller supply drop. Då får jag... Nej, går det inte. Fan. Men du, fin hinder här. Shockwave, jag ska testa att kasta shockwave-grenad på den där. Ja, det var jag inne. Så jag kan inte byta team. Jag hoppas ändå att ni gillar videon. Glöm inte att ge tumme upp och prenumerera på min kanal. Så ni aldrig missar någon video. Där. Någonting man aldrig, aldrig ska glömma. Jag kommer dö om jag skjuter på kuben, men jag ska testa med shockwave grenade. Oh shit, vad coolt det är här, men här är bara orange, men här är coolt, oh yeah. Medikit, precis rätt tillfälle. Lolololololol, jag använder medikit. 5 sekunder till. Sen tror jag, då kanske jag gör något typ såhär, gissa musik-challenge med min brorsa. Jag vet inte. Gissa musik av artist. Ska jag missa? Studsar den just ner? Jag ska testa med chiller. Jag skulle kunna göra parkourbana så här. Att man börjar så där med chiller och så ska man flyga dit tillbaka. Så kanske jag gör en parkourbana någon gång. Jag kör igen.
Oj, big fail. Då får han springa upp. Här också. Så springer man så här. Skulle jag kolla om jag hade någon annan trap. Men nej, nämligen inte. Jag var ju jättesmart i det. Jag parkourbanan. Jag kanske ska göra en liten parkourbana också. Jag kör igen och sen så är jag typ därifrån en bana och så ska han ta launchpad dit bort. Till Loot Lake igen. Så slutar det när man kommer upp. Och här ställer man i trädet. Sen börjar jag här med en parkourbana. Jag ska inte nudda marken. Här är ju skitsmart bana. Sen ska man ha glider hela vägen. Sen ska man landa på en launchpad i tilted och fortsätta. Sen. Sen ska man ta den här. Nu har jag en idé. Sen ska man ta en sån där. Sen ska man flyga upp. Till, alltså, då har jag tänkt ut i vattnet. Ska testa det här. Det var ju ganska nice. Och sen kör man sånt här.
Oh yeah. Och sen kanske på den här. Sen upp här. Sen ska jag bygga ut till femman, så ska man flyga ut. Och sen kanske jag ska ge samma bana igen. Det finns en mil kvar. Och snart så kan jag dra på resefart. Nu gör det! Woo! Yeah. Utanför kartan typ. En video får nog sen vara slut för idag, tror jag. Eller för just nu, eller jag tror jag har kört till banan ändå. För den här lilla ATK:n. Ja, min kompis Axel blev online precis. Han kommer nog säkert ringa mig på Skype. Bara så att ni vet. Oj. Så nu. Snart beredd. Jag måste ta mitt lootlek först. Då är jag beredd. Inte långt bort ifrån. Då kan jag gasa ut i vattnet. Med den här lilla ATV:n. Här var jag. Först, men då är det bara att vi kör banan. Här går bra. Snart så kommer golfbilen flyga upp. Wow. Nu kör jag. Yeah.
här blir så nice. Jag tror att det fanns en till sån där bil. Men det var kanske var superlångt upp i luften. Det är nog 19 minuter kvar av matchen. Och nu är det bara att jag glider. Och nu kommer jag störta in i trädet. Oj. Och då springer jag upp här. Jag kommenterar. Så kanske se i alla videos vilket spel ni vill se här på min kanal, så kanske jag kan fixa det. Men så nu är jag på väg mot tiltet. Och då är det bara att fortsätta flyga sen. Ja, och lite mer saker. Bara jag inte får några hårt kommentarer så blir jag glad. Nu kommer jag här med bilen. Oj. Oj. Kommentera. Har ni gjort någonting typ sånt här? Oj, lite fel men. Jag är typ upp här någonstans. Och nu är jag på väg. Oh, yeah. Det är bara rusha dit fram. Lång Fortnite-video på Playground. 16 min kvar. Och snart så tar jag det mäktiga slutet. Oh yeah. Men då var videon slut för idag. Så säger jag hej då!